Kovic. Ja, så slår han bort bollen. Det är gratisläge för Vänersborg som gör 1-0 redan efter 2 minuter. Vilken ärkebjudning! Vilket misstag, vilken blunder, vilken indianare, vad ni vill. Vänersborg tar ledningen redan i den tredje matchminuten över Claes Nyman. Ek vänder hem. Ska det komma ännu mer här? Ja, det kommer två av Vänersborg och vi har inte spelat i 6 minuter ens. Som Andy Kilner, hans brittiske kollega. Kommer Vänersborg igen på högerkanten. Nyman är det som sätter fart. Nyman har öppnat gatan. Är det 3-0 här? Ja, Nyman hinner stanna upp. Får han någon hjälp? Nyman skickar in den mot bortre. Där finns... Vilket stolpskott! Rubin. Ut till Oskar Fritsson. Kan de kunna skapa någonting här då? De är bra hemma, Vänersborg. Ja, dra till skott direkt och det är reducerat. Det är snyggt som bara den. En hörn. Ja, den prickar ribban faktiskt. Är den i liv fortsatt? Ja, inte långt ifrån faktiskt att Killit kan få utgång på det där. Anfallet fortsätter. Fritsson skickar in den. Hoppla, och så gör man bort bollen igen. Nyman är där och krigar till sig den. Ja, han räddar efter det till slut, Omerovic. Men chansen är inte över. Ramadani skott över. För allt då, Mushin. De har ju väldigt mycket bra huvudspelare inne nu. Bollen kommer på rätt yta! Och avslutet på mål, men inte i detsamma. Från... Här har kanon. Hittar in till Mushin och det kvitteret, trodde jag! Herregud, han lägger den utanför Amar Mushin! Och Vänersborgs led... Ett motlägg som Kanon fiskar upp. Kanon, bra på små ytor, lägger in den centralt. Boxas undan, andra bollen över. Kommer man på vänsterkanten, Ramadani bryter in centralt. Nyman, avslutet däng. Här kommer många Vänersborgsspelare rättvändan. Vänersborg... han gör 3-1 till Vänersborg! För Nyman är snabb. Har med sig Engström. Engström! Ska komma till avslut Engström. Ja, det gör han. Men ut till Hussein. Som utmanar. Kliver in i banan. Enkelt plockas undan. Karlsson frågar skjuta igen. Ja, det gör han strax utanför! Av sin session i ettan. Vinner man boll igen. Ja, han gör en gubbe, han gör två gubbar, han skjuter strax ovanför ribb. Eller är det Sekovic som har kommit in? Så måste det vara, Sekovic. Nyman är där, snor bollen. Nyman skickar in sitt andra för dagen. Sitt skillnad och 9 av 9 poäng. Mushin, Mushin drar till direkt. Bra räddning utav Ekholm. Och så rens. Det kommer mer här, Nyman. Nyman, en, två gubbar ska han skjuta också. Skottet blockeras, Karlsson täcker upp. Håller boll. Karlsson, ja, lägger den i ribban!